Hej och välkomna till dagens vikingakockskola. Jag heter Gunilla och idag ska vi göra gröt. Gröten vi kommer laga idag är en korngröt och den åt man redan på vikingatiden. Och det finns inget exakt recept utan ta det som man själv tycker är gott. Till exempel ett äpple eller lök. Jag tänkte börja med att hacka löken. Och löken är en gul lök. Och tänk på att är ni inte vana vid att hacka själv så be en vuxen. Annars var försiktig. Storleken på lökbitarna, där kan ju ni själva avgöra vad ni tycker är trevligt. Själva skalen på löken använder faktiskt vikingarna till att färga med. Så är det så att ni vill färga någon gång i framtiden så spar själva lökskalen. Och då blir det ungefär som min mössa, kanske lite brunare. Eftersom jag vill ha små bitar i löken så brukar jag göra så att jag skär längs med de här linjerna som finns på löken. Och sen så skär jag dem i tvärs därefter. Så blir det små bitar. Häller över löken. Så. Sen så kan man välja ett äpple. Och ta gärna ett svenskt äpple så blir det lite närodlat. Och här kan ni också välja hur stora bitar ni vill ha av äpplet. Nu för att illustrera hur jag skär löken så gör jag på samma sätt. Sådär. Ja, nu har vi ju hackat löken och äpplet och nu är det dags att bryna. Och på vikingatiden så använde man smör men även fett från djuren. Så när man lagade maten så använde man ju alla delar från djur och natur. Då kommer jag ha i löken i grytan och tänk på om ni lagar utomhus så kan grytan vara väldigt, väldigt varm. Så var försiktig så att ni inte bränner er. Är ni hemma så tänk på att ha en vuxen med. Och här är lite upp till er smak hur mycket lök ni vill ha. Lagar ni ungefär till 2-3 personer så är en lök bra. Men jag tycker lök är gott så vi hade i lite extra. Så, nu är löken alldeles gyllenbrun och då är det dags att hälla i vatten och korn. Men först så ska vi inte glömma äpplena. Så, då har vi ner äpplena och så bryner vi dem lite grann också. Så. Så, då är det dags att ha i vatten och då kan man tänka ungefär 1 liter vatten till 3 deciliter kogryn. Då häller vi kogrynen. Så. Kommer det här bli en jättehärlig gröt. Tänk er själva på vikingatiden när man åt lunch och fick äta så här god gröt med äpplen. Det måste varit en ren lyx. Gröten idag
är ju oftast slät och så. Men på vikingatiden så var det inte så. Eftersom man oftast inte tog sig tid att krossa kornen eller göra dem så här släta som vi har idag. Och därför så kom gröten att bli mer som risotto eller väldigt grov gröt. Så, nu har gröten stått och kokat ett tag. Och för att veta att den är klar så kan man ju smaka på den och känna lite grann vilken konsistens man själv vill ha. Den här var verkligen klar. Och äpplet blev perfekt. Då hänger vi av den lite grann och sen så får jag och mina kollegor ha en trevlig grötstund sen. Tack för oss!